Hej och välkomna tillbaka till dagens vlogg. Idag så är det faktiskt 4 år sedan jag och Sebastian blev tillsammans. Så vi ska fira det idag. Så det första vi ska göra det är att vi ska iväg och äta lunch. Här är ett sushi ställe här i närheten som har lunchbuffé. Så vi ska ta oss dit och så ska vi äta lunch där. Så jag har bara slängt på mig lite skönare kläder. Så ska jag sminka mig och fixa mig lite sen när vi kommer tillbaka. För jag tänkte att vi ska ta bilder tillsammans. För vi har typ inga bilder på varandra. Så jag tänkte att det ska vi göra sen. Och sen ikväll så ska vi äta middag och vi ska gå ut. Så då tänkte jag att jag ska sminka mig och ta på mig lite finare kläder. Hej då, Samma. Jag är jättemätt efter buffén. Vi ska ju ta lite foto efter det här. Jag tänkte att jag ska sminka till mig lite. Jag ska nog inte ha denna tröjan på mig. Jag ska prova blanda min CC cream med lite bronzer för att den är lite ljus. Egentligen så hade vi lite andra planer för idag, som vi ändå har planerat ganska länge. Och då var tanken att vi skulle fira detta ganska stort och vi skulle köpa varsin förlovningsring. För just nu så är det bara jag som har en. Men det skett så lite med hela alltet. Så det har liksom inte blivit någonting. Men det är för att vi vill liksom inte köpa någonting alltså dyrt. För att jag gör om allt. Jag hade tappat den imorgon liksom. Så det vi hade tittat på, och det var tydligen inte, jag vet inte. Alltså vi var på Guldfynd och hon som jobbade sa att det typ var kast. Och ville typ inte sälja det till oss. Så vi sköter det, så får det bli som det blir, helt enkelt. Så istället så valde vi att gå på sushi buffé. Och sen ikväll så ska vi jag tror att vi ska till Bishops och dricka några drinkar eller någonting. Jag har lite så här tankar i huvudet på hur jag vill att bilderna ska se ut som vi ska ta. Så vi får se om det blir som jag har tänkt mig eller inte. Tänker att vi ska fota på balkongen för det är ganska bra ljus. Och just nu står liksom inte solen på. Liksom med direkt ljus. Så det är ganska bra ljussättning. Och sen så är ju väggarna helt vita. Så det kan ju vara lite trevligt att ha i bakgrunden. Jag ska sätta i mina örhängen bara. Det blir såna här silvriga. Sen kollar vi att hitta ringen. Mina fingrar är ganska svullna just nu. Så vet fan om den. Jo. Så jag lånade Sebbes kostym. Kavaj. Kavaj. Och sen så har jag den här tröjan under. Det var ganska fint. Så jag ska nog ha andra byxor ikväll. Men det kommer inte synas på fotot. Så jag har inte bitat. Men nu ska vi ta bilder. Ska vi säga typ, så står vi där då. Så jag tänker att vi står lite så här och
så glad ut. Och titta på varandra. Mm. Nu ska jag bara importera bilderna jag tog på datorn bara för att se hur de ser ut, för att det är svårt att se på, alltså i kameran. Så får vi se om det kanske blev några bra bilder eller inte. Jag tror det var 2 stycken som blev ganska bra. Den här blev väl helt okej. Och så om man redigerar lite, typ svart och vit bild. Jag ska faktiskt ta och stoppa in en av vinflaskorna som vi har i kylen. Vi ska dricka det sen. Och det blir ju den här som vi köpte när vi var i Danmark. Den här, Barefoot. Den är så god, den smakar saft. Vad ska du göra, Emma? Ska du vodka? Sebbe tog sönder en sån här igår. Som man sätter grejer i. Jag har inte så jättemycket plats. Här kanske. Så. Nu ska vi faktiskt iväg en gång till. Vi ska ta bussen in till stan. Och så ska vi fika lite. Så vi hittar något kul ställe och ta en fika på. Vi tog en kladdkaka och sen så tog vi även en sån här muffins. Som typ är Halloween. Som heter Snövit. Snövit, ja. Sen så tog jag en gelatte och sen med en cola. Okej, vi smakar den. Mm. Och den var så hård på... Inte? Nej, men ovanpå. Mm. Det var gott. Mycket bättre än du gör själv, Håka. Tack. Vad är det? Fik och kvar? Grädde? Kan jag så? Den var god. Mm. Vad är det? Jag vet inte. Muffin med... Alltså vi bakar så här ju. Ja, det är ju ingen muffin. Nej. Det var gott i alla fall. Det var riktigt gott, tror jag. Jag har köpt strumpbyxor. Nu är vi tillbaka här där vi ska ta bussen. Då ska vi ta... Det är vår... Nej, det är det inte. Jo. Är det bra? Jag tror det. Vi missade bussen. Jag tänker att vi ska börja på maten. Vi ska ju göra lax och så ska vi kommer överens om att vi ska göra hasselbackspotatis. Och sen så ska vi göra en god sallad till. Gud, här var mörkt. Tänder vi in. Och hollandaisesås. Ska bli skitgott. Vi sa det när vi satt och fikade att det var jättelänge sedan vi åt någonting med sallad. Så det ska bli jättegott. Fikan som vi åt var jättegod. Det var första gången vi var på det där fiket. Och det var jättefint inne och de hade jättemycket kakor som såg skitgoda ut. Men de vi åt var verkligen jättegoda. Jag ska faktiskt ta och hälla upp ett litet glas vin till mig själv. Här har vi ju vårt lilla skåp med finglas. Och jag älskar ju glas. Vi har så mycket glas. Och jag har ju så här förbud. På att köpa glas. Just för att vi har så jävla många. Men det får bli ett sånt här. Alltså jag bor med 3 extremt jobbiga individer. Nu ska vi se om det här är gott eller om jag bara inbillat mig det. För att jag har varit väldigt full när jag har druckit det andra gången.
Det smakar väldigt lite vin. Och så är det jättesött. Vissa säger typ så här att Black Tower vinet är typ liknande, men alltså det är inte i närheten av lika sött som det här. Nu har jag lagt på smör på alla och vi hade inget ströbröd så vi använde panko. Hoppas det funkar lika bra. Och just det, jag har saltat 2 gånger också. Både innan jag la på smöret och efter jag hade lagt på allt. Så nu ska den in i ugnen. Vi ska göra en sallad på det här. Så vi har köpt en sån här underbar mix heter den. Så lite salladsblad och sen så var det även rödbetor i. Och så har vi lite gurka, tomat. Kolla här, vilken god middag. Det där såg lite äckligt ut, det som ligger där. Skål för den här 4-årsdagen. För de här 4 åren, Tema. Mor där inte blir 4 till. Nu har vi ätit, satt oss här med våra glas. Lite snacks. Och dagens fråga kommer vara min fråga till Sebastian. Okej. Ja, okej, Sebastian. Hur ser ditt drömbröllop ut med mig? Mitt drömbröllop ut med dig. Okej, men då syftar du på typ hur det kommer bli eller hur jag hade velat det skulle bli. Hur du hade velat? Fria tyglar. Hur mycket pengar som helst. Någonstans i Asien kanske. Okej. Ja, om det är fria tyglar liksom. Ja. Ja. Eller typ på någon fin ö någonstans. Mm. Gotland? Inte Gotland. Långt härifrån gärna. Och så då med närmsörjande. Och så blir det bara att vi har det gott i en vecka eller två. Och firar våran kärlek. Ja. Behöver inte ha någon fin ceremoni eller någonting. Nej. Bara lite bira så är jag nöjd. Om du inte har fria tyglar. Om vi ska vara realistiska. Om vi ska vara realistiska för lite tid. Ja, då är det bara du och jag framför någon jävla politiker. Mm. Med, jag vet inte vilka. Några få vittnen. Äta smörgåstårta. Gå ut och dricka en öl eller två. Och sen spara bröllopsresan till det vi har råd med något kul. Eller, bröllopsresan. Mm. Ja. Så, det sistnämnda är det som kommer hända. Förmodligen. Ja. Ja, kanske inte bröllopsresan. Vi får se om jag någon gång har råd. Ja. Ja. Men själva bröllopet. För bröllopet lär sig ut så. Mm. Det lär inte bli bra det. Jag hade velat att Selma skulle vara med. Ja, men det blev lite svårt. Nej, det blev väldigt svårt. Ja, hon tycker bara om att vara här. Då får vi gifta oss runt i flätteuppställningen. Ja, och då kommer inte hon vilja vara här ändå för en massa människor här. Ja. Oj. Nu ska vi ta bussen igen. Nu ska vi gå bort där. Ja. Och så ska vi på Bishops. Jag tog en Solero. Som det är gott. Och du tog en öl. Och så tog vi lite nötter. Det var lite en rolig färg där på toppen. Ja. Vad är det så? Det smakar mycket. Ja, men det var gott. Smaka. Här kommer han med flera drinkar. Vad tror du? En gindrink. Mm. Prova smaka. Smaka jävligt nu då. Gott. Det var god, den får smaka. Watermelon. Watermelon. Bomb. Mm, den smakar som såna här godisrämmar. Som när man kör på marknaden.
Ja. Fint glas. Ta med dig hem. Nej. Denna var så god. Mm. Här är jag och Sebbe. Kvällen vi blev tillsammans. Söta. Här kommer han, mannen, myten, legenden med ännu fler drinkar. Vad tog du nu? En sour pear. Åh, det var den som lät god. Mm, var så rolig. Det var den. Och så jag tog en sån här gin. Som så bara in. Vi kollar på bostad. Ja, frågan. Jag ska pröjsa för den åt oss. Men det vill jag inte ha. Kolla, de har en häst på kontoret. Vi är på väg mot bussen nu. Och ska ta oss hem. Ja. Det är danskar. Det var ändå en ganska kreativ Halloween-utklädnad. Ja, jag blir det. Jag ska också klä ut mig till dansk. Alltså väldigt många gånger när man är ute så tycker jag att man får typ aldrig goda drinkar. Det är liksom även fast man beställer någonting som man vet, men det här är gott, så är det inte gott. Men idag, de drinkarna som vi beställde, de var faktiskt alltså riktigt goda. Min lins har försvunnit i mitt öga. Fuck. Jag har verkligen haft en jätterolig dag idag. Det har varit så himla kul att bara alltså, gå ut och bara äta mat och fika och ta lite drinkar. Det var jättelänge sedan vi gjorde det. Vet du vad? Hallå? Vad? Min lins fastnade i ögat. I ögat? Ja. Under ögonen också. Det var inte bra. Nej. Har jag tittat ut då? Ja. Det var ju synd. Ja. Alltså den här jävla finnan. Det går inte att stoppa den. Och det gör så ont. Jag är jätteglad också att jag hittade min ring idag. För jag har inte haft den på mig på oss. Lång tid, för jag har haft jobb där man liksom inte har kunnat ha smycken. Så då har den liksom bara legat någonstans. Och sen så har jag blivit av med den. Men jag vet att jag har sett den någonstans, men jag vet inte var. Men jag hittade den idag. Sebbe har varit jättesnäll och förberett två glas med Resorb. Här har vi varsin Resorb. Varför har du tagit så mycket vatten? Jag kommer inte kunna dricka upp detta. Du har bytt i mitten, va? Säg vad bysen! Jag lyfter på kameran. Säg vad bysen! Ska du ha på kameran? Säg vad! Hej! Ska du på taket? Nej. Oj, akta hennes huvud. Nej, ta ner misen. Hon är höjdrädd. I hate everything about you. Why do I love you? Idag har vi ju inte gjort jättemycket. Men det har blivit så. Vi ville typ bara ha en chill dag. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen ändå. Ni får ha det så jättebra. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå. Don't wanna play games up with the moves, don't wanna meditate.